Hej allesammans! Idag kommer jag göra del 2 utav mina födelsedagspresenter och jag spelar in den direkt efter. Jag ville bara inte att videon skulle bli så här överdrivet lång så att det tar typ 6 timmar att ladda upp videon som det gjorde igår när jag skulle ladda upp min elfhal. Men jag kunde liksom inte dela upp elfhalen för det skulle bli jättekonstigt. Så jag tänkte idag visa grejer som jag har fått i födelsedagspresent utav mina vänner och släkt. Och om ni inte har sett videon där jag visar upp grejer jag fick utav familjen så kommer jag länka den nedanför eller någonstans här på skärmen. Så då kan ni klicka på den och jag hoppas ni tycker om den här videon. I så fall kanske ni kan ge en tummen upp. Så sätter vi igång. Första grejen som jag fick utav en utav mina vänner var en Victoria's Secret Body Mist. Och detta är Lemon Escape och den luktar då lemon, sugar and coconut. Så ser flaskan ut. De är så otroligt fina. Och den hade jag haft på mig varje dag sedan jag fick den. Den luktar så freaking good. Och alltså jag bara tycker att de här body mists är så grymma. Man kan ha med sig dem typ överallt för de är ganska stora alltså jämfört med parfymen. Men man kan ändå ha med sig dem. Och de luktar så gott. Alla bara luktar så himla gott. Så tack så hemskt mycket Leia om du tittar på den här videon. Sen så fick jag en liten goodiebag utav 5 utav de som var på mitt kalas eller min tjejkväll. Och jag hade bjudit 7 stycken så 5 utav dem hade lagt ihop till en goodiebag. Och 2 utav dem hade köpt separat då. Och den goodiebagen från de 5 personerna, jag vet inte om jag får säga deras namn men... I alla fall så var det först från The Body Shop en sån här liten smällkaramell med 3 stycken body butters i. Så är det rätt, body butters. Och först så var det en som var i apelsin och den här luktar så gott. Lukta. Gott. Alltså jag blev så glad när jag fick allt detta. Ni fattar inte hur mycket det betyder för mig. Och sen är det jordgubb och den här luktar typ ren jordgubbsyoghurt. Och sist så var det mango. Och den här luktar också jättegott. Sen så fick jag också 2 stycken ansiktsmasker från de 5. Och först så, jag är väldigt spänd på att testa den här ärligt talat. Det är en ansiktsmask. Fast det står att det är liksom typ lukten eller smaken av döda havet. Alltså jag måste lukta på den här. Jag får göra det typ ikväll eller någonting för jag är så spänd på vad den kommer lukta. Och sen är det en som är drakfrukt. Och sen så fick jag en liten påse från Lush. Och det här är då en badbomb. Jag tänker inte ta upp den men om ni ser där inne så är det en turkos badbomb. Och den luktar lavendel och vanilj och citron tror jag det var. Och den luktar så himla gott. Och jag vill verkligen inte använda upp den, men jag kommer ju behöva göra det någon gång. Och jag tror att vattnet skulle bli blått också, så det är ascoolt. Sen så fick jag också en goodiebag utav Siri. För er som inte vet vem det är, hon var med i min blindfolded makeup challenge. När hon sminkade mig blindfolded. Eller utan att se någonting. Och om ni inte har sett den än så kan jag länka den här. Så kan ni gå in och kolla på den, den är jätterolig. Så jag fick den här lilla gulliga ugglegoodiebagen från henne. Och då var det först en handkräm från Yves. Och den här är i lukten hallon och kakao, eller hallon och choklad. Och den här luktar otroligt gott. Den ser ut så här. Och det var jättebra liksom med en handkräm nu till vintern. Sen så fick jag 2 stycken, jag tror att båda är duschkrämer. En är liksom gel och en är liksom lite krämaktig. Och båda är i lukten vanilj. Och de är också från Yves. De luktar inte likadant dock. Den här luktar liksom typ... Alltså jag kan aldrig komma på vad det är den här luktar. Jag blir så förbannad. Det är någonting speciellt. Men om ni får chansen att lukta på den så kommentera under den här videon om ni kan liksom komma på någonting. Det påminner er om. För den här luktar typ helt annat. Så det var dem. Sen så fick jag också ett doftljus, ett rosa, ljusrosa, babyrosa, vad ni nu vill kalla det. Och den här luktade också jättegott. Jag glömde, det var en sån här liten badbombs typ tablett man släpper ner i vattnet också tillsammans med vaniljegrejsen. Och till sist från henne så var det en ansiktsmask med gojibär.
Det var allt jag fick av mina vänner och nu ska vi gå vidare till släkt. Jag fick en sån här urgullig påse ifrån mina kusiners mamma och min morbror. Alltså, jag vet inte. Ja, ni fattar vad jag menar. Min morbror och hans fru, tjej, flickvän, whatever. Först fick jag lite grejer till scrapbook. Jag har en scrapbook, jag måste bara bli bättre på att använda den. Så det är lite så här typ stickers, julstickers, supergulliga. Och sen så fick jag såna här små genomskinliga cellofanpåsar till när man gör så här julgodis och det kommer bli skitroligt. Så ni kan väl kommentera nedanför om ni skulle vilja ha en video där jag visar er hur man gör liksom typ så här kolor inför julen och sånt där. För jag älskar ju att baka och det vore väldigt kul att visa er det också. Så kommentera gärna om ni vill ha en sån video. Sen fick jag också då ett litet kort och så står det då grattis Miranda. Sen lite mer beauty-relaterat och det är en body scrub. Den ser ut så här, den heter Hot Breeze. Och den här luktar super super gott. Jätte jätte fräscht verkligen. Jag är inte riktigt säker på vart den kommer ifrån men ja, den ser ut så här i alla fall. Och den luktar jättegott. Jag har ingen body scrub så det var jättebra. Sen så fick jag en liten gullig julnecessär och då fick jag lite grejer i där. Först så var det två stycken läppglans och de här är från märket CN. Jag vet inte riktigt var de kommer ifrån, men jag tyckte de var jättefina. Först är det liksom ett väldigt naturligt så här rosa glittrigt och sen var det ett lite mer utmanande så här rött. Och detta löde gör jag jättegärna en jultutorial med, så vill ni ha det i framtiden så kan ni också kommentera nedanför. Så att jag vet liksom lite förslag, för jag har väldigt mycket idéer men jag vet liksom inte om ni vill se det. Så det vore jättesnällt om ni kommenterade. Och sen det som jag tyckte var roligt var att jag fick två stycken nagellack och de liksom matchade till läppgrejerna. Kolla. Ah, skitsnyggt. Så de här var också från CN. Jag hoppas verkligen att de här är bra för de var jättefina. Och till sist så fick jag en jättefin tröja, en t-shirt ifrån Lindex. Och den ser ut så här. Det är en vit t-shirt och så är den liksom lite längre där bak. Och så står det Avantgarde på. Jättesnygg och den är jätteskön. Så tack så jättemycket. Tack för att ni tittade på den här videon. Tyckte ni om den kan ni vilja ge den en tummen upp. Och glöm inte att kommentera allt det där som jag sa under videon om videoidéer och sådär. Så vi ses i nästa video. Hej då!